Hej och välkommen till min första video, men vi kommer inte göra en video typ. Jag heter Ramtin Badianat, men jag heter Ramtin med min efternamn Badianat. Och jag gillar flossa, alltså det här flossa. Och sen gillar jag grönt. Det kommer vara roligt att göra med sådana videos och lägga ut dem. Så tack!